Okay. Förda nagången så går jag igenom den som kallas vinkelsumma. Okay. Om till exempel jag har en triangel. Det finns olika trianglar. Det finns ju den som kallas rättvinklig triangel. Den är rättvinklig. Varför tror ni den heter rättvinklig triangel? Det finns exakt 90 grader i den. Jättebra. Okay. Det finns också som heter liksidig. Jag säger det här. Det ser ni inte riktigt. Men liksidig betyder att de har samma sidor. Lika långa sidor. Okay. Alla tre sidor är lika långa. Och även vinklarna är lika stora. Den heter liksidig triangel. Och det finns som heter likben, alltså två ben, till exempel era ben, de skulle vara lika långa och den här är lika stora också. Så den är likben triangel. Och vinkelsumma för alla triangel, till exempel om jag säger att det här är en triangel, jag ska visa en utan exakt. Jag ska bara göra lite bättre ifrån mig. Okej, så om det här är A, det här är B och det här är C. Så vinkel A plus vinkel B plus vinkel C är lika med 180. Fråga hittills. Så en triangels vinkelsumma är 180 grader. Fråga hittills. Nej. Det är lätt, va? Hoppas jag. Det är lätt. Okej. Okay. Nu ska vi titta på en annan. Denna gången är ju nej. Är det fyra hörningar istället? Så har vi A, B, C. Sen vi har D där. Så vinkelsumman för en fyrhörning, alltså fyra hörn, är, vad tror ni? Det är triangel som har 180. Det kan inte vara 180 också den där. Den här. Varför? Den fråga. Det är jättebra fråga hela tiden. Varför? 360, det är rätt. Nej, det är inte 36. 360. Det är rätt. Inga problem. Nej, det kan jag inte säga. Kom ihåg ett varv, det är bra. Kom ihåg att när jag såg att om det finns exakt 90 grader, det ska stå den här kvadrat där. Men jag har inte gjort här. Mm? Det är bra fråga. Är det bra svar? Men om jag skulle göra en diagonal här. Hur många triangel ser ni? Två. Och en triangel är 180. Så två trianglar är 360. Jättebra. Nu ska vi titta på femhörning. Okej. Så om den här är A, den här är B. C,
den här är D. Sen den här är E. Så A plus B plus C plus D plus E är lika med. Det blir tre trianglar. Jättebra. Så jag skulle connecta den. Och sen går jag där. Då har jag tre trianglar. Så vi har 180 multiplicerat med 3. Så blir det 540. Alla fattar det. Det är inte så svårt denna gången, va? Nej. Okay. Så vi går till som heter spegling. Spegling, spegel, heter det spegel. Så jag vill att ni ska gå och titta på er spegel. Jag ska ge er en minut. Gå och titta på er ansikte på spegel. Det är jätteviktigt för den här delen. Innan jag fortsätter. Så en minut, gå! Yes, jättebra. Det är jättefina. Vad bra. Så ska det låta, eller? Vad bra. Okej. Så ni har sett er nu. Så om jag säger att det här är en spegel. Okej. Jag är framför spegel. Var är min bild? Var ligger min bild? Eller din bild? Är det? Gå tillbaka igen. En minut. Nej, jag pratar om bilden. Bilden. Gå tillbaka igen. En minut, säger jag. Jättebra! Så några har sett dig i alla fall. Jag är bakom spegel här. Eller hur? Ja, jättebra. Så spegelbild eller spegling. Man ser inte sin spegel på spegel eller i spegel. Man ser sin spegelbild bakom spegel. Alla fattar det. Nej, okej. Okay. Kan någon förklara det på något språk eller någonting sånt? Vem som sa nej? Vem som sa nej? Är det arabiskt talande eller? Är det Samira som... Siva, okej. Okay. Har ni gjort den övningen som jag har sagt till er att ni ska göra? Har ni gått till spegel framför spegel? Okej, okay. Gå tillbaka en gång till och titta noga var ligger spegelbilden, alltså din spegelbild. Var ligger den? Okej, okay. Gå tillbaka igen. Ja, förklara, men hon pratar... Persiska. De pratar persiska. Samira och Siva. Gå tillbaka igen. Gå tillbaka. Ingen fara. En minut.
So var ligger din spegel? Nej, det kommer aldrig att det är spegel. Därför att, okej, gå tillbaka. Det ska vara, vi gör så här. Din hand ska vara på spegel och längre fram. Så här. Ser du min hand nu? Du ska gå tillbaka. Din hand ska vara på spegel och du ska vara bakom din hand. Så kanske du ser. Okej, gå tillbaka igen. En minut. Ja, ni stod framför spegeln, men spegelbilden, ja, det ligger bakom. Om du är en meter här, om det här är en meter, det är också en meter bakom, va? Ja. Ja, spegelbild, ja, spegelbild. Ja. Okej, okay. Spegelbild heter det på engelska, på svenska. Man använder inte reflektion på engelska, på svenska. Reflektion, använder man ordet reflektion när du ska reflektera någonting som du har lärt dig. Det där använder man ordet i svenska, reflektion. Men på engelska, det är sant. Den heter reflection. Ja, på engelska. Ja, det är bra. Man måste hitta sätt att förstå. Så spegelbild och reflektion, vi använder dem bägge två just nu. Därför jag har inte introducerat dem. Okej, så alla förstår om spegling nu. Det är jättebra. Då ska vi titta på symmetri. Till exempel, jag har W. Det vet ni va? Det är W som vi använder i Sverige. Och det finns som heter symmetri på den. Därför att om jag skulle ska ta fram en spegel mellan så ser jag två V. Alla fattar? Okej. Okay. Det betyder att jag har en symmetri. Alla fattar. Jag har en symmetri, därför jag kan sätta en spegel och får jag exakt samma. Precis. Och då bara en linje, det betyder att jag har en symmetrilinje. Den här heter symmetrilinje. Alltså jag skriver här, spegel. Alla fattar? Säg någonting. Okej, vad bra. Men nu jag ska skriva en. Okej, det är H. Hur många symmetrilinjer kan jag rita på den? Tror ni? Okej, hur? Kan någon berätta bara vad du tänker? Okej, en rad mellan. Så, tänker du då? Okej. Okej, mellan två stycken där. Så jag har två symmetrilinjer. Alla fattar det? På arabiska skrift, man kan inte göra någonting så här. Jag tänker faktiskt, jo, det kan hända. Den här kan vara. På arabiska skrift är ju svårt.
Therefore, at the area, men in and vigor till then, so jag ritar en till. Den här en kvadrat, ser vi. Murabba. Vad tror ni, hur många spegel, symmetrilinje kan vi göra? Också två. Det är fyra. Vad tror andra? Vad tror ni? Det är fyra. Okej, vad bra. Jag ska skriva var ligger dom. För andra skull. Så där kommer det en. Här kommer det en. Och här kommer det en. Och här kommer det en. Så det är fyra. Jag är inte så duktig att rita nu, men om ni vill göra det ännu bättre, så gör ni själva. Okej, jag ska rita en till figur här. Det här är en mustatil. Hur många symmetri har jag där nu? Vad säger andra? Också fyra säger andra. Vad säger andra? FM säger Abdul Amir. Vad säger andra? Okej. Vi tittar. Det ska vara två. Det är bara den här och här. Inget annat. Om jag skulle göra så här, så att ni ser bara. Om jag skulle göra så här. Tror ni att den här är symmetri? Varför det? Det är inte samma. Därför att den punkten, om den här punkten, det ska vara, om de ska vara lika, men det ska vara där, va? Men det är inte det. Den ligger där. Min spegelbild är, för den punkten, min spegelbild ligger här. Fattar ni? Okej, så det är inte där. Det går inte. Så det här bara två. Alla fattar om symmetri nu då? Yes, jättebra. Det var inte så svårt denna gången, hoppas jag. Ja, jag fattar det.